Claudia. Nu kommer jag att vilja ta till dig igen. Rasmus, Filip, Matilda. Du var gästa fel. Du är Rasmus och Matilda. Men du får inte säga mitt namn. Jo. Nej, men säg inte. Jag får tre. Kolla nu. Smajla lite nu. Vad tråkigt vi har. Jag tvingade oss på väggen. Okej, fortsätter vi? Men först lite kort information.